Första halvlek slut. Vi har en minut kvar av ordinarie tid i den första. Djurgårdsspelare och därför kommer Hammarby att få en frispark ett tiotal meter in på den offensiva planhalvan, och då kan man misstänka att de kommer att flytta upp en del spelare. Men 0-0 står det efter 43 minuter. Radiosporten med Damallsvenskan. Med 2-1. Snart första halvlek slut. Vi har en minut kvar av ordinarie. Tätt in på den här då, så inte ens tre dygn sen är man klev av en arena där borta på Irland, och det är klart att det påverkar i den här matchen. Hammarby var lite spetsare, framförallt så har man ju tagit sig fram ganska enkelt, ganska behagligt, ganska många gånger på både vänster och höger kanten. Sen har man inte riktigt fått till pricken över iet och skapat det där läget framför mål, men Djurgården behöver få någon form av stopp där på Hammarby, för nu går det lite för enkelt. Nu spelet igång igen, det är en tilläggsminut. Det har gått redan 30 sekunder av den tilläggsminuten. Vi får se om det blir kanske en extra halv minut på grund av det sena avbrottet. Just nu är det Hammarby som vinner.